Tack så mycket. Vi sätter oss här lite grann, tänkte jag, så pratar vi lite och liksom myser lite grann, och så får de liksom lära känna dig lite grann. För att det är ju faktiskt så här att du har gjort ofantligt mycket, men det som de allra flesta svenskar känner dig för, det är ju din röst. Du har en röst som har blivit igenkänd som positiv och väldigt behaglig och så vidare. Och du har jobbat på SVT i 5 år på vetenskapsvärlden. Ja. Och jag har tänkt på det, vi har ju egentligen du och jag väldigt mycket gemensamt. Om man tar bort decimalerna så är vi ungefär lika långa, du och jag. Och sen har jag tänkt på en sak till. 1987 gav jag ut en bok som heter Mulens marker. Och det var många som frågade, har du tagit ditt namn Hagman sen du gjorde den boken? Samma år gav Henrik Ekman ut en bok som heter Ekarnas hagar. Var det en tillfällighet? Nej, det var inte i ditt fall heller. Du har gjort väldigt många böcker, och du har gjort en bok som handlar om varg. Jag har läst den ifrån perm till perm. Jag kunde inte slita mig. Henrik beskriver vargen som Jan Geo beskriver en tempelriddare. Helt makalöst. Men när jag läser lite grann om dig här så kommer jag också hitta en grej som jag måste bara citera ifrån Aftonbladet. För man kommer ju tillbaka till det här med din röst, och då står det så här: den är dov, mossig, men inte rökig. Den lovar äventyr, men borgar för trygghet. Den vadderar hela rummet. Den tar sig in i huvudet och studsar där stillsamt runt. Någon som har rökt på. Ja, eller någon som just har provat det bästa vin som någonsin har hittats. Berätta lite kort om det här jobbet med TV, Henrik. Ja, just nu jobbar jag då på SVT:s avdelning för programinköp. De slog ihop, jag hade en företrädare som hette Eugen Plyv Forsell. När han gick i pension så skapade de liksom en ny där de tjänsten gällde både natur och vetenskap. Och då gick jag från vetenskapens värld till det jobbet, för att det verkade ganska lockande. Och det har visat sig väldigt roligt. Men det var också så att i och med att jag satt där och köpte alla de här utländska naturfilmerna åt SVT, så föll det sig så att jag läste in väldigt mycket speakertexter. För det hade jag ju gjort på vetenskapens värld också. Och tidigare när jag var på Aktuellt på 90-talet så läste man ju speaker till sina egna reportage. Och så kom det sig att liksom min röst började höras överallt, därför att i samma veva så expanderade, så vi köpte väldigt mycket. Så jag köper många filmer och jag läser också då in speaker på många filmer. Bearbetar texten i ganska hög grad själv också. Men jag läste också en sak här, det stod så här: Henrik Ekmans röst är så fantastisk, man har svårt att lyssna till vad han säger. Hur känns det? Deprimerande. Nej, men jag tror möjligen att det ändå, jag tror att det är så här, det fungerar som i TV, att så länge det är trovärdigt och funkar så är det ingen som reagerar, då låter det liksom bara allmänt sett bra. Eller som någon skrev, då tänker man inte på vad man säger. Säger man någonting fel, då jädrar, va. Så att det är mycket jobb bakom den där texten, att det inte ska vara någonting fel. Det får inte vara någonting fel. Och det är ofta fel i de här originaltexterna. Det var en vi visar nu alldeles snart där, 2 filmer om Donau som är gjorda av en av Tysklands bästa filmmakare. Då säger de att biologiska rikedomen i Donau är så fantastisk. Här finns alla sorters djur, från de minsta bakterierna till vad det nu är. Och då undrade jag liksom, när blir bakterier djur? Ja, just det. Du Henrik, en sak till innan vi drar igång här, för vi har inte så mycket tid, vi skulle kunna sitta här och prata länge. Men jag har läst någonstans, jag visste inte detta, att Henrik är versmakare och satiriker också. Och du jobbar under pseudonymen Rune Runesson ifrån Runeman ifrån Rimforsa. Berätta kort om det. Ja, väldigt kort var det så att när programmet P1 Morgon startade 1999, tror jag det var, så en av dem som drog igång var Monica Saarinen, och vi hade varit
arbetskamrater på Aktuellt. Och på Aktuellt hade jag gjort rätt mycket så där hyss på våra olika fester. Och som hon tyckte var kul och andra kände till dem också. Så att då blev jag erbjuden att hitta på något skojigt som liksom kunde avsluta veckan när man har haft dystra nyheter 5 dagar i rad, så kunde det vara någonting. Och då hittade vi på den här figuren, eller jag hittade på den. De ville ha dagsverser och sen släktskapet med Tage Danielsson gjorde att det, varför inte en skötte. Och så var det ju skojigt att han kom från Rimfors eftersom det var på vers. Och så skulle han heta någonting på R efter de östgötska. R:en är ju roligt, eller Wune Wuneman från Wimforsa. Jag läser en kort vers, kan ni föra. Den enda jag kommer ihåg utan till, den handlar om Mick Jagger som är alltid aktuell. För att han träffar hela tiden nya unga flickor. Och det hade han gjort den här gången också. Det hela var ganska pinsamt. Och då blev det den här lilla korta limericken. Han guller nog mest ut och stenar bland gumper och vader och spenar. Han sjunger om action och om satisfaction. Och ett snart har han glömt vad han menar. Vi är väldigt glada, Henrik, att du är med oss här. Och vi ser fram emot att lyssna till de här 13 bildvisarna, fotograferna som kommer här. Var det inte en fågel eller? Det kan vara så. Ibland ringer min telefon i fickan och har jag fått igång någon sån här Europas fåglar. Det måste jag få berätta innan Henrik tar telefonen. Häromdagen så gick jag ut i trädgården och jag sa till min fru som gick nära mig: tyst, tyst, det är någonting här. Ja, vadå, säger hon. Ja, men det är någonting här som jag aldrig har hört förut. Och plötsligt så, jag hade ingen aning om att telefonen hade gått igång på Europas fåglar. Och jag har fått in en art som absolut inte hade varit i min trädgård förut.